Jag har viska 190 kilo på stången. Good news for Bilfarben in Lens. Nu ska vi höja till 235 kilo. Next step is UB, India. Ja, det var lätt och det var godkänt. Det är lätt för Philip Farmer. 145 kilo ska vi ha på stången 1. Unloaded for Michelangelo Di Servo. Next hitter, Hanna Kangas Finland. Good name for Michelangelo Di Servo. Vi håller 200 på stången för Marco Harakangas finna. 237 och ett halvt kilo. Ja, det var i alla fall en ny variant på bälte. Det har inte sett förut. I alla fall inte i styrkelyftarsammanhang. Hans personliga rekord är 242,5 kilo. Då ska väl 237 hänga med över kanske. Next lifter is Philip Farmer. Let's see. Thank you.
applåd för Philip Palmer. Jaha, då ska vi ta 50. Jag fattar così. Oh. Io ho fatto così per spalle. Dai Mickey! Michelangelo! Next step to this down the center. Guarda chi sei! Forza! Bravo! Good name for this album. Vi har hållit treorna på sången för Frans Zinner. Mickey! He satisfied his results. Well loaded for Michelangelo, this album. Next speaker, Babinowski. Andiamo lì! Siamo amici, dai, dai, dai! Ok, fermo! Good day for the Cervo. The last time 322 of the Cervo. Chairman, the Dulcia and the Grupo Bronska is a bronze medal right now. Mi sono prima festi con telefono. Stendiglian ha forma di lui del settore musico. Fria di risoluzione nel mondo della sexicura. Fria di pop, comunque una sexicura. Crema di ghiera. Alla canga, spesso da tutti quei cosa. Alla canga, la sexicura della prima corso. Arrivederci, telefono. Han befäster även sin ledning med ytterligare 10 kilo. Before.
vi gjorde. Guldmedaljen ska fredas sista lyftet. Vi ska prova 372,5 kilo. Thank you.